måndag förmiddag. Soppa står på menyn. Jag anländer till matsalen. Åh, vilken syn. Folk står som på kö till filen idag. Gamla kläder till soppa. Verkligen förstår. Soppan ser ut som inälvor från ett får. Vem kan laga en sådan äcklig soppa? Den stanken får mig att högt över ett golvet hoppa. Jag kände det redan borta vid viadukten. Jag kommer in i skolan denna hemska tisdag. Folk springer runt och skriker, det är fisk med dörja. I kafeterian sitter alla och äter på något. Det är säkert något jättegott. Och nu ser jag att de smaskar på pralin med punch. Det är nog bara för att det blir fisk till lunch. Fiskar är också djur, precis som du. Skulle du verkligen kunna rulla dig själv i ströbröd och steka dig själv i en stekpanna? Det gör ju ont, förstår du. Tänk på hur fiskarna känner sig. Ät inte fisk. Och så smakar det illa också.